Varmt välkommen till A Dose of Wellness tillsammans med Eimin. Jag heter Ida B. Olsson och vi befinner oss i Sundbyberg. Här har jag fått träffa powerkvinnan Joanna Svicka. Vi har pratat om framgång, hennes alla olyckor som har stärkt henne, hur hon ser på livet, vad hon gör för att vända en dålig dag till en bra dag och du får hennes allra bästa tips för vårens löpning. Häng med! Svicka power! Tjena! Jag är i Sumpan. Du är i Sumpan. Välkommen till mitt Sumpan. Alltså jag älskar det redan. Och du har ju valt att vi ska vara här på din hemmaarena. Ja. För löpningen är ju ändå du. Exakt. Ja. Härligt att säga hemmaarena. Man bara, Är det inte så? det här är allt började. Nej, det är det inte. Men jag älskar det här. Jag bor ju bara 400 meter bort. Så det här är där jag kör. Och löpningen, den har den alltid varit i ditt liv? Nej, jag började springa när jag var 25. Det är liksom 12 år sedan nu. Mm. Men jag var inte en löpare från början. Jag är en av dem som sa att jag är ingen löpare. Men nu har jag blivit det. Och det är liksom en del av mitt liv. Kan du säga att löpningen är din passion? 100%. Ja. 100%. Och det är så fint för det känns som att du verkligen har den här känslan i löpningen. Ja. Alltså du har prestation i den men du fortsätter tycka att den är rolig. Och du gör det för att du verkligen vill göra det, inte bara pressa dina tider. Ja, men exakt. För att jag tror att för mig, jag hade inte tyckt att löpningen var så rolig om jag inte hade prestationsdelen. Nej. Men om jag hade haft för mycket av prestationsdelen. Ja. Alltså det måste liksom de måste väga med varandra. Ja, just det. Jag måste träna med ett mål. Du måste hela tiden ha ett mål. Ja, om jag har mellanveckor där jag är bra så jag får träna vad jag vill, underhållsträning innan jag kliver på en ny programmering. Det är härligt, men jag känner inte samma glöd och glädje. För att sekunden jag är så här, jag vet ju att 1 eller 2 april så går jag på tävlingsprogrammering. Och nu är jag så här, jag underhållstränar, tränar lite vad jag vill, hänger på något pass, hänger på någon löpklubb där, kör min egna löpklubb. Men jag är taggad för 1 april, då vet jag att jag kommer, Men är det inte det som är lite charmen? Att pacea sig lite och bara så här, nu gör jag det här lite halvroliga, lustfyllda, ingen ordning på träning. Exakt. För att sen verkligen vara taggad och gå all in på det som är. Ja. Så tror inte man behöver de båda 100%. delarna liksom. Utan det ena så kommer jag inte ha det andra. Nej. För om jag alltid hade haft, idag ska jag göra det här. Ja. Idag ska jag göra det här. Ja. Nej men du bränner ju ut dig. Ditt skafferi blir ju fullt till Nej, slut. så ska vi inte hålla på. Nej! Är du all or nothing person? Eller är du ibland också så här, det känns som att ibland kan du vara helt chill med att vara lite mellanmjölk också. Jag önskar ibland att jag hade varit en all or nothing. Men jag är för lat för att vara en all or nothing. Men du är väl inte Jo, lat? ja men det är jag. Var är du lat? Jo men jag är en all or nothing person. Pressar sig in i det sista i alla lägen. Jag gör inte det. Jag kan vara ganska bekväm ibland. Ibland så är jag så här, har jag 20 intervaller som jag ska göra. Om jag har gjort 18 bra, då ibland kan jag vara så här, jag kliver ner av nu. Gör du det? Ibland kan det hända. Men är du också sån som kan stanna när det står så här 9,8 kilometer? Nej, det måste vara ett jämnt tal. Ja. Då ska jag springa en mil så springer jag en mil. Ja, just det. Men ibland är jag verkligen så här, om jag har haft en riktigt bra träningsvecka, jag känner mig stark, jag känner mig krispig, det känns bra och jag har haft ett bra träningspass. Då är jag så här, jag är nöjd. Och då kliver jag av. Men det har alltså så inspirerande. Men det har jag ju också tvingat mig själv i början för att göra. För jag inte ska hamna där att bara pressa. Alltså nu kan jag ju känna av var behöver jag pressa och när behöver jag pressa. Och var kan jag vara laid back och chill och veta att så här, det räcker. Skulle du säga att du har lika god självkänsla som självförtroende? Jag har ju bättre självkänsla än mitt självförtroende ibland. Du vet ditt egenvärde och du kan sätta gränser och du vet vad du vill. Ja, det har skiftat. Förr var mitt självförtroende bättre än min självkänsla. Och nu på senare tid har det skiftat. Jag är mer grundad i mig själv och jag vet vilka fighter man behöver ta och inte ta. Jag har blivit mer så här, jag skakar av mig mer och väldigt mycket mer harmonisk. Och det har ibland gjort att jag hamnar i fler situationer som kräver mer av mig, vilket har krävt mer av mitt självförtroende. För det blir ju att jag hamnar i situationer där jag det här är inte riktigt van vid. Jag har inte riktigt kontroll på det. Och det har utmanat mitt självförtroende och fått jobba jättemycket på det. Men det har jag svårt att se att du inte skulle ha kontroll. Det känns som att du manifesterar det som du klarar av att ta hand om. Jag har inte sett dig fejla i någonting. Du har ju klarat av allting som har kastats i ditt knä. Ja, men vad är att fejla då? I vilken grad? Nej, men att du bara lägger ner platt och bara jag skiter i det.
Ja, nej, alltså det är... Du löser ju det. Ja, jag löser det. Ja. Men sen kan man ju också komma till en grad och säga, okej, men hur bra hade jag kunnat lösa det? Kunde jag göra det bättre? Och Du där, vill mer? ja, och där har jag ju blivit bättre på i min självkänsla att så här, ha ett helikopterperspektiv och så här, kunde jag göra bättre? Kunde jag göra mer? Ja, nej. Så att det har skiftat med åren. Jag tror att kanterna har blivit mjukare där de har behövts, men jag har blivit skarpare i det som verkligen betyder. Gud vad fint. Och vad skulle du säga är skillnaden från... Det låter som att du pratar med ditt mer vuxna jag, att det har kommit lite med åren. Så om du skulle tala till ditt 10-15 år yngre jag, vad skulle vara det främsta rådet då för att komma dit som du är nu i din självförtroende, självkänsla, balans? Ja, men dels håll ut, men framförallt ta det obekväma. Ta de obekväma fighterna, för det är ju därför jag har hamnat här. Man har gjort sina 100 år. Alltså du vet, situationer där man är så här, det här blev inte så bra. Eller situationer där man så här, nej men vänta nu lite här, blev jag precis överkörd och utnyttjad? Och alltså, jag tror att jag hade gett samma råd. Det som jag har gjort, jag hade inte gjort det ogjort, för annars hade jag inte varit här. Men bara så håll ut, det är okej om det är obekvämt. Allting är inte en konflikt, det kan vara en diskussion, det kan också vara ett sätt att mötas. Också så här, var snäll mot dig själv. Jättefina råd. Alltså jättefina råd. Och vi har ju många yngre tittare. Och att de kan få höra det här av en sån stark, framgångsrik kvinna. Tack. Tack. Nu vill jag att du visar mig några bra övningar för, du vet innan man går på en sån här bana. Ja. För det är inte bara att börja kötta intervallerna. Nej, det är det inte. Jag brukar fråga mina löpkunder, hur många av er brukar värma upp innan ett löppass? Ja. Det är 2 händer upp. Ja. Det är 2 händer, och det brukar ofta som mina kunder som kör med mig redan. Jag fattar, vi är liksom i ett pressat och stressat samhälle. Vi har kort om tid, oftast har man kanske bara 45 minuter för att köra sin träning. Ja, exakt. Ska man då ägna en kvart av de 45 minuter att värma upp? Man vill ju hellre gå dit och köra kvalitet. Yeah. Jag fattar det. Och många av oss är också så här, om jag inte har svettats och tagit ut mig så har jag inte tränat. Nej. Många har ju det så tankes. vanligt. Exakt. Ja. Och då är det så här, fast uppvärmning, det är inte träning. Nej. Så att man kan ju korta ner det Ja. och bara göra lite. För vad händer om vi gör lite åt gången under längre tid? Det är då vi får resultat. Exakt, Ja. det blir ju någonting av det. Och det blir hållbart. Exakt. Ja. Och man Exakt. håller sig skadefri. Exakt. Framförallt. Så uppvärmningen är ju för att värma alla de här ligamenten, senorna som inte riktigt är varma för att bara köra direkt. Exakt. Om man då säger så, men okej, jag ger det 5 minuter. Innan mina intervaller så kör jag 5 minuter. Säg typ 2 eller 3 bra övningar. Ja. Då hade jag börjat med att bara öppna upp höften, höftböjarna. En hederlig böjd ner i en djupböj och bara sitta här och jobba lite. Jobba upp anklar, wrister, trycka ut höften. Och sen... Men om man nu har så här, för jag kan ju uppleva ibland att en del inte kommer ner med hälen här. Nej, alltså för då hamnar oftast många här. Exakt, vad gör vi då? Nej, men då kom ner så långt du kan. Ja. Kom ner så långt du kan. Och bara stanna här. Ja. Så länge du känner att du ändå pressar ut och har kontakten med baksidan, med höften. Ja. Sen går du ner och så går du sakta upp. Trycker ut rumpan, flexion i höften. Och så stannar du här och bara pressar Böjda ut. knä. Lite lätt svikt i knäna. Ja. Och därefter bara jobba sida och sida. Och öppna upp. Och när man har gjort det så kan man gå ner i en hög planka. Och så kan man ta fram ett bot. Och så kan man sträcka upp. Och så kan man stå och ha lite grann gunga fram och tillbaka. Så kan man ner. Och så kan man byta. Och så kan man sträcka upp. Gunga lite fram och tillbaka. Och ner. Vandra uppåt. Jobba upp höften. Så upp, utåt, in, tillbaka. Upp, utåt, in. Herregud, har du varit ballerina eller? Det har varit många Så bra uppvärmningar. balans! Och bara jobba och öppna upp höften. Ska man verkligen trötta ut sig innan man ska springa? Så här, är du en person som till exempel har problem med håll, det kommer hjälpa. Aha! Ta upp Bra tips! cirkulationen, bli uppvärmd och här kan man bara upp med knäna, trycka upp, lite hälkickar, springa fram. Det här ser så roligt ut, säkert. Jag har fått upp pulsen. Ja, men skojar du? För under tiden man börjar värma upp så börjar jag också gärna ställa in sig på vad det är jag ska göra. Just det. Än att när man kommer till löparna, så nu ska jag springa. Ja. Utan nu börjar vi också förbereda oss. Här har vi gjort lite pulshöjande, lite höft, lite baksida, öppnat upp bröstrygg. Ja. Därefter så kan man börja köra lite lätt löpspecifik uppvärmning. Ja.
Men tack, det här var ju perfekt. Ja. Svinbra. Jag känner Bra mig mjuk. jobbat. Känner mig mjuk. Snart redo för löpning. Men det vet, man brukar oftast ha stumma vader. Det är många som har problem med benhinnor, vader etc. Så jag brukar rekommendera att man börjar köra lite tåhävningar precis innan. Till exempel 10 tåhävningar och bara kommer upp och värmer upp. Och därefter när man har kört det, få igång dem lite grann. Få med armpendlingen. Många glömmer att den centrala delen i löpningen är också armpendlingen och få med överkroppen. Och sen så kan man börja trippa lite fram, köra lite tripping och bara öka frekvensen. Och så kan man börja jogga lite grann, lite lätt. Och så kan man vända tillbaka. Jag älskar din pondus! Jag vågar liksom inte göra någonting annat än exakt det du gör. Så jag håller lite andan. Så bara, hoppas att Glöm jag inte tycker att jag är bra nu. Du springer ju jättemycket. Ja, Ja, men det kanske vi Ja. kan visa. Du har ju din grej. ja. Men du är skitgrym och har väldigt bra, vad säger man, hållning. Är du redo för att köra lite? Ja, men jag känner mig faktiskt det. Ja. Och det är väldigt, jag kan tycka att det mest spännande nu, om jag får bara det vi har gjort, Ja. det får framförallt min hjärna Ja, att bli sugen. exakt. Som vi sa innan så här, det här att man pacear sig lite, Ja. längtar efter någonting. Så nu är man så här, men hallå. Ja, jag brukar så här lägga in till mina löpkunder att man ska ha lite koordinationslopp i början eller stegringslopp. Så att vi ska få göra 2 stycken stegringslopp där vi stegrar upp i det tempot som vi till exempel ska köra idag. Och idag ska vi köra intervaller. Ja. Och då ska vi hålla intervaller i zon 4. Så då vill vi att vi gör 2 till 3 stycken stegringslopp 100 meter. Där vi stegrar upp till tänkt tempo. Och därefter jogga. Du börjar lugnt och sen så stegrar du upp i tänkt Och under tempo. hur lång tid? Ja, men 100 meter ungefär. Ja. Vi kan säga till slutet och sen bara jogg tillbaka. Ja, okej, men jag följer dig. Ja, Ja. snyggt. Lugnt, öka. Och sakta ner. Och sen kör man 2-3 stycken sådana här. Att man stegrar upp ett accelerationslopp. Därefter. Och så är man redo för intervallerna. Ja, så är man redo för intervallerna. För det vi har gjort innan, som inte ni som tittar vet, vi har ju redan värmt upp med ungefär 1 kilometer lätt jogg. Nu kör vi den lilla mer centrerade uppvärmningen med lite drills, med accelerationslopp och därefter nu så kommer vi köra våra intervaller. Så mjuk uppvärmning först Ja, och sen det här. exakt. Så jag brukar komma ner. Jag springer ungefär 1-2 kilometer på banan här i en mjuk jogg. Därefter kör jag mina drills. Yeah. Jag kör liksom olika typer av drills när jag springer, upp med knäna. Och därefter kör jag olika accelerationsjobb. Och sen är det passet. Tack. Varsågod. Tack! Varsågod. Om du skulle definiera vad för saker i ditt liv som har gjort dig till den du är idag. Alltså det kan vara händelser, personer, upplevelser. Några få, 3-5 saker som så här, det här har präglat den jag är. Alltså det kommer vara väldigt klyschigt att börja med mina olyckor. Men det har ju präglat mig och liksom min sjukdom, mina olyckor, cykelolyckan, att jag liksom har Guillain-Barré, hästolyckan, slagit ut tänderna. Det frustrade mig väldigt tidigt att jag kan inte ta din kropp för givet. Nej. Men också att utseende är så otroligt viktigt för andra. Och om utseende är viktigt för andra så kommer det projiceras för dig själv och bli väldigt viktigt för dig på ett kanske ett negativt sätt. I och med att alla mina olyckor har ju på något sätt resulterat i att jag har liksom förändrats utseendemässigt. Sluttänder, stygn i ansiktet, bygga upp ansiktet igen, vara förlamad, lära sig gå igen. Kroppen, alltså det är väldigt tärande på något sätt. Och då sen att jobba med hälsa och jobba med träning och jobba med prestationsidrott. Där det redan ligger väldigt mycket press i hur man ser ut, hur mycket man väger, prestation. Kopplat till att man själv ska försöka då balansera in att man ska ha den här hälsosamma relationen till till sin kropp. Att man är lycklig att man ens lever. Men samtidigt pusha på och förvänta sig saker för sig själv och våga utmana sig. Det är en ständig balansgång och det har nog präglat väldigt mycket i andra beslut i livet jag har tagit. Att hela tiden försöka helikopterperspektiv. Ja, du pratar om det mycket. Att, gör du det ofta? Är det som din
Är det en av dina grejer att du sätter dig ovanför lite grann och tittar? Ja, men det Stannar gör jag. upp. Och jag försöker att hela tiden, om det är någonting som är skavigt så tar jag tag i det. Bara så här, är det någonting här eller är det inte? Och bara reder ut det. Jag hatar att ha outredda saker. Det blir inte bra. Jag mår inte bra av det. Nej. Och då vill jag hellre liksom reda ut och jag vill bara klargöra. Och sen så bara, det här var ju ingenting. Ja men perfekt. Och då mår alla parter bra och så går man vidare. Så att jag är nog väldigt mycket så här att jag gärna lyfter på locket då. Men har det också varit att det har kommit av alla de här olyckorna? För det är ju helt rätt i, om man tänker neuroplastiskt med hjärnan. Alltså det är ju i motstånd och hinder som vi växer och lär oss. Exakt. Men när du har fått de här motstånden, hur har du hanterat det? Har du en process som så här, först tillåter jag mig att gå ner i det, sen accepterar jag det och sen, eller vad skulle du säga är steg för steg hur du har tagit dig till att det har blivit en styrka och en lärdom från att det liksom, för det du pratar om, för de som inte vet, så är det ju ganska stora saker som har hänt dig. Det är ju liksom inte bara en liten olycka som du säger, utan det är ju väldigt allvarliga olyckor och saker. Jag tillåter mig själv att grotta ner mig väldigt mycket i det. Alltså, och därför, jag är ju en känslomänniska, så är jag arg, är jag ledsen, är jag ledsen. Och därför är jag så här, men vad känner jag? Är jag ledsen kring det här? Ja, men då tillåter jag mig själv att vara ledsen. Behöver jag ta in extern hjälp, alltså prata med någon? Ja, men då gör jag det. Eller behöver jag bara, ibland har det varit situationer där jag var så här, jag behöver kapsla in och bearbeta det här själv först. Och fundera ut vad det är jag behöver för att kunna gå vidare. Och sen efter det så har jag en actionplan och en deadline. Och jag har en deadline med allt. Deadline? Ja. Berätta. Nej, men lite som, ponera att du blir dumpad. Det är ju en sorg. Det är en sorg att bli dumpad. Det är en sorg att göra slut. Gräva ner sig, man är ledsen. Sätt en deadline. Fram tills det här datumet så får jag sörja, jag får älta. Jag får vara den här tjejen som så här, kollar på Bridget Jones och äter glass. Ja, jag får liksom vara den som går ut och festar. Jag får liksom hantera det här på mitt sätt. Men fram tills det här datumet. Sen vänder vi blad. För det blir inte jättebra om vi hela tiden drar med oss. Alltså vårt bagage kan inte vara vår framtid. Så sätt ett blad, sörj klart och sen går vi vidare med vårt liv. Och så har jag gjort med det som har varit jobbigt för mig. Att jag har ringat in ett datum i kalendern, att jag faktiskt gör det. En fysisk liksom, rundring och bara här, där vänder vi blad. Ibland tror jag att man behöver förenkla saker. Inte komplicera till det. Nej. För situationen som den är komplicerad nog. Exakt. Så det du gör är att du tar ju någonting väldigt svårt och gör det till ditt. Bejakar och omfamnar de behoven som du har för stunden. Men också se till att så här, det finns någonting efter det här. Det finns en tanke med det här. Ja. Men jobbar du med, tror du liksom på att det finns en annan plan? Att universum är med och bär dig? Eller? Jag är väldigt mer så här, vad jag kan ta på tror jag på. Jag är väldigt vetenskapligt lagd. Men med det sagt så tror jag ju en hel del på att öppnar jag en dörr så kommer det finnas en väg där. Men öppnar jag den här dörren så kommer det finnas en väg där. Men den vägen och den vägen kommer alltid förenas längre fram. Okay, så tanken, på ett eller annat sätt. Ödet. Det tror jag på. Men du skapar själv din väg och du skapar själv ditt öde. Och den har du kontroll över. Det känns ju inte som att någon någonsin har gjort saker åt dig. Nej. Du tar ju tag i ditt liv och gör det du behöver och vill. Ja, men sen så kan det vara att jag kanske har hamnat här för att jag kanske lärde känna den här personen. Och den personen tänkte på mig i den här situationen och vi hamnar på den middagen. Men hur har jag tagit mig till att kunna träffa den här personen som kanske då rekommenderade mig till dit eller gjorde att vi jobbar ihop? Jo, men jag har ju fortfarande gjort jobbet för att komma dit. Så att du har ju väldigt mycket arbete med dig själv som du gör. Och för att få den styrkan som du har, för den är ju enorm, vad skulle du ge för tips till någon som känner sig kanske lite svagare just nu? Det finns ingen mall för hur man lever ett liv. Alltså, vi är ju miljoner av människor på jorden. Hitta någon som lever ett liv. Exakt som du. Nej, det går inte. Nej. Men du måste hitta, om det känns bra i hjärtat och följ alltid magkänslan. Alltså jag vet att det låter
alltså klyschigt, men magkänslan för mig har alltid fungerat. Men grejen är så här att magkänslan då, om vi går in på neurobaserad vetenskap igen, gällande hjärnan. Magkänslan är ju baserad på alla de saker som du har upplevt genom dina år i livet. Så att hjärnan har ju en koppling till magen som gör att de besluten som känns rätt här är faktiskt faktabaserade på vad som du har varit med om innan dina upplevelser. Så det är inte heller hokus pokus att lyssna på magkänslan, utan det är väldigt klokt att göra det. Och det gör ju att man lagrar ju så mycket och ibland kan man bli så här när man hamnar i en situation, precis som man kanske går förbi någon som har en viss parfym. Man blir så här, åh gud, när jag var 13 så var jag kär i en person som hade. Men samma sak om det hamnar i en situation där du blir så här, nej men vänta, men det här det påminner mig om någonting. Det är ju hjärnan som tar tillbaka det i den situationen där du kanske var med om någonting som kanske inte var så bra. Och att då våga lita på magkänslan och trust the process. Alltså Trust the process. För det handlar ju också om att så här, se inåt och vara snäll mot sig själv. Och jag tror inte jag kan säga det nog att man så här, var snäll mot andra, var snäll mot dig själv, och att vara bestämd och rak betyder inte att du är en elak person, utan det är bara att du är snäll mot dig själv och sätter gränser. Men det är också ett sätt att kommunicera. Men tydlighet menar du? Ja, men jag tror att många missförstår hela den här grejen att vara rak och att man är så här, det där är obekvämt, oj krånglig, nej men gud oj vad krånglig hon är, eller oj vad krånglig han är. Men det är ju bara ett sätt att kommunicera och få fram så här, okej, vi ska få fram all fakta på vår. Vad behöver du? Vad behöver jag? Okej, bra. Ja, men då kan vi mötas och så går vi vidare. Det är viktigt för dig att vad som är rätt och fel. Ja, men det finns också så mycket kring rätt och fel. Vad som är rätt för mig kanske inte är rätt för dig. Och det vet ju inte jag. Om vi inte har en rak och tydlig kommunikation. Vad är du tacksam för i ditt liv just nu? Jag är väldigt tacksam för min relation med min man. Jag är väldigt tacksam för att det går bra på jobbet. Alltså jag jobbar ju med min passion. Och det är väldigt, alltså du vet ju själv, det man jobbar med, det blir ju också det personliga. Det är väldigt luddigt vad som är jobb och vad som är privat. Men jag är väldigt tacksam att det går bra där och att det finns en fin balans där. Och sen så är jag väldigt tacksam för att jag är liksom frisk. Att jag mår bra. Att jag vaknar varje morgon och är typ taggad. Att det är liksom kul. Men det kanske också är tack vare, än en gång, de motstånd du har varit med om. Att det är liksom, du påminns om det i lagom dos så att du verkligen är tacksam för att du har hälsan i behåll. Och att du faktiskt finns här. Att vakna varje dag och leva. Ja. Det kunde lika gärna varit något annat. Ja, det kunde varit något annat. Men jag vill heller liksom inte hamna, för jag och min man pratade om det här om dagen. För jag bara så här, jag är så jäkla tacksam, men idag är jag faktiskt en riktig drövdag. Idag stör jag mig. Han bara, det får mig. Jag bara, för jag vill inte hamna där heller att jag är så här, vi ska inte klaga för det finns alltid någon som har det värre. Och jag är trött för det här att jämföra lidande. Men det är också härligt att vakna upp och ha en skitdag, men fortfarande i grund och botten, alltså livet är ganska nice ändå. Men det är fan gött att vara lite bitter ibland också. Det behöver ut, precis som du sa det här med omfamna behoven. Och då är det någonting som har pockat på, som du kanske behöver få utlopp för. Du har varit lite väl strukturerad ett tag och varit lite väl tacksam och härlig. Och det måste finnas det där mörkret, för att i mörkret så det är då ljuset kan komma mycket tydligare. Men det är då jag också jobbar som bäst. Alltså, ska jag skriva mejl och göra en projektplan? Det gör man bäst när man är lite bitter och arg. Jobbar du någonting med din menscykel? Nej. Alltså den är ju i stort sett obefintlig. Alltså jag har inte, på grund av mina sjukdomar och så har jag inte haft någon riktig regelbunden mens på typ sen jag var sjuk. För man har ju den där powern du pratar om, den kommer ju ofta innan mensen. Då har man det här lite mer, man är väldigt tydlig, väldigt rak och det är mycket kraft och man kan säga ja, man kan säga nej och man får saker gjort. Men den är väldigt luddig, alltså i och med att min kropp inte riktigt lirar med den. Men de gångerna den liksom fungerar, då är man ganska tydlig. Och då min man var så här, okej. Nu ska jag backa. Då ska vi se, men ja. Jag hade önskat att min kropp fungerade kring ett hälsoperspektiv med träningen. Så jag jobbar ju väldigt mycket med mina kunder kring cyklar. Men jag hade önskat att jag själv hade det. För att jag hade kunnat jacka upp min träning väldigt mycket. Om jag hade kunnat ta hjälp av den. Det hade varit ett naturligt dopingpreparat, kan jag säga. Ja, men det är det faktiskt. Det är en jäkla kraft där i ägglossningen och innan.
har man en tävling då är man väldigt glad. Exakt. Om den ligger precis Om det ligger rätt. Och det är det som är så roligt att folk inte vet, eller gemene man inte vet. Nej. Tänk alla elitidrottande kvinnor genom tiderna som har alltid haft en menscykel. Tänk om de har tävling dagen innan mens eller mensdagen. Det är jätteskillnad på prestationen. Ja. Alltså det är enorm skillnad. Tänk bara om de hade haft då tränare eller ett förbund som la lite pengar på att utbilda och kunna faktiskt så här, vet du vad, nu ska vi ha lite workshops kring det här. Vi ska stötta er en träning. Det är väldigt få, för det läggs inte de resurserna på det. Nej, men tänk vad fint att du gör det med dina tjejer. Ja, sen finns det väldigt många bra tränare ute som gör det, manliga tränare som gör det och är väldigt duktiga inom det, och det är jag väldigt tacksam för. Men det behövs ju mer. Absolut, men jag tror det kommer. Ja. Ju fler som gör det. Jag har några som har hört av sig till mig och frågar lite bara. Och det behöver inte vara mycket, de behöver kunna bara lite grann. Bara ha lite tum om det. Ja. Bara upplysa dem om alltså, vetenskapen kring det. Ja. Vad betyder framgång för dig? Framgång betyder frihet för mig. Och vad är frihet? Frihet är för lov att göra det jag älskar på mina premisser. Det är också att kunna vara fri i att kunna resa hur jag vill. Att kunna ha ett pass som kan ta mig var jag vill. Det finns ju så många människor på jorden vars pass är totalt fungerar liksom inte. Eller ens ha friheten att lämna sitt land. Du menar ett pass, ditt pass? Mitt pass. Ja, men är du polsk och svensk medborgare? Polsk och svensk, exakt. Men så det finns, alltså frihet för mig är att kunna röra mig i världen. Och det är också en framgång för mig att kunna ha råd att göra det. Så det går väldigt mycket in i liksom tacksamheten att jag får lov att göra allting jag gör och kunna röra mig någorlunda fritt i världen. Och framgång är ju också någonstans att jag utvecklas och att jag får göra nya saker. Fast att det skrämmer mig. Det är också en framgång att, få liksom, att jag ens har möjligheten till att göra det. Du skapar ju det. Ja. Du tar för dig och du skapar det. Och det är så inspirerande. Exakt. Och det är så fint för det är så många kvinnor där ute som behöver just en sån härlig framgångssaga som du är. Och gå i bräschen för det. Att man vågar. Och att man också kan omvandla sina sårbara sidor till en sån kraft. Och förstå att det går. Och tillåta sig, som du sa, så här, man ner i skiten då, gräv lite, var lite där, var lite deppig, ät din glass. Exakt. Och sen kommer någonting annat. Ja, men det är också så här att kunna vara sitt fulla sannaste jag. Alltså det är inte alltid jättevackert. Det är det verkligen inte. Och Men att gå runt och vara toxiskt positiv, det går inte. Det blir inte bra. Det blir absolut inte bra, för allting är inte alltid bra. Det blir Livet inte. kommer upp och biter en i röven ibland och det går att hantera det. Exakt. Med att man bara omfamnar det. Så okej, nu mår jag så här. Och ta tag i det då. Vad drömmer du om då? För det känns som att du lever ditt drömliv. Ja. Och du har det bra och du är tacksam. Men om du får liksom rikta ditt helikopterperspektiv. Vad drömmer du om i framtiden? Ja, men det är som du säger. Alltså så här, om någon hade kommit till mig och sagt så här: stopp. Vi stoppar här nu. Du får ingenting mer i livet. Nej. Då hade jag varit nöjd. Ja. Jag behöver inget mer. Nej. Men man vill ju alltid ha mer. Ja, alltså vi drömmer ju om ett hus i Italien. Ja. Italien är ditt land. Italien är mitt land. Vi har faktiskt varit på visningar i Palma. Och Palma är fantastiskt, men det är Italien det kommer bli. Varför Italien? Det var där vi gifte oss. Det var där vi reste tillsammans i början. Jag älskar Italien, jag var jättemycket i Italien. Alltså jag tror ju att jag är italienare. Så att vi vill ju verkligen ha någonting i Italien. Så drömmen om Italien, den finns där. Alltså vi går på visningar, vi liksom håller oss uppdaterade om läget. Gud vad Det kommer att härligt. ske, får vi se när. Så det drömmer vi om jättemycket. Sen så drömmer jag om att utveckla bolagen, utveckla Funcation, se vad det kan leda. Det är det. Fan vad fint. Åh vad fint. 3 final questions. Okej, jag är redo. Jag vill veta 3 saker som gör dig lycklig. Ja, men det är löpning, vin och att få resa med mitt community, med min man, att få uppleva världen. Det gör mig väldigt lycklig. Så att närhet i att uppleva med andra människor. Åh vad fint. Ja. Vad är ditt bästa lifehack? Struktur. Alltså struktur. Min kalender ser ut som ett freaking Tetris-spel. Men struktur, det kommer man långt med. Inte skjuta upp saker. Du vet när man får ett mejl, man bara, jag tar det eftermiddag. Men du kommer ha så mycket saker att göra i eftermiddag. Ta det direkt. Vad gör det? Struktur. Och bara så här, var tydlig. Att så här, den här timmen ska jag göra det här, då gör jag det här. Inte förhandlingsbart liksom. Nej. Nej. Och, alltså, boka in en tid för träning. Gör liksom ett kalenderblock.
Struktur. Struktur. Ja. Bra! Gillar du Excel-ark och sånt också? Inte att göra dem, men att ha dem. Att ha dem Ja, gillar du. men nu så finns ju ChatGPT så de gör dem åt mig. Är det sant? Ja. Inte upptäckt, menar du allvar? Ja. Det var ju ett lifehack Ja, det också. älskar det. Och vi har pratat lite om det, men om du skulle säga någonting konkret, så vad gör du för att om du har en dålig dag och du vill vända det till en bra dag, vad gör du då? Alltså egentligen om jag ska vara helt ärlig, har jag en riktigt dålig dag, då gör jag det till en riktigt dålig dag. Alltså då är jag all out bara. Fy fan, ja solen skiner, men det kommer den inte göra för att vi bor i ett mörker 9 månader om året. Alltså jag är riktigt bitter. Och det gör mig glad, för då blir det att det nästan går över till att jag till slut börjar skratta åt mig själv. Typ så, aha, nu har skosnöret gått upp igen. Kan det bli värre? Och så det bara fortsätter. Ja, och sen så bara ligger jag hemma, kollar på serier, alltså grottar ner mig själv. Och jag vet inte, det blir bara, jag mår bra av det. Jättebra tips. Ja. Det har varit en ära att få prata med dig. Jag känner mig fullt inspirerad. Jag känner att jag har fått lite kraft av dig. Du smittar. Ja men detsamma, det har varit jätteroligt att vara med. Kul, tack snälla.